Att vakna tidigt och känna den milda brisen som rör vid ditt ansikte är som att höra en viskning av något större, något du inte kan se men känna. I varje löv som vajar i vinden, i varje solstråle som bryter igenom molnen, finns en närvaro som överskrider det fysiska. Det finns ett samband mellan vara och allt runt omkring som verkar okrossbart, en kraft som involverar oss och samtidigt gör oss till en del av något evigt. I det ögonblicket inser jag att det finns något gudomligt i allt, en essens som förenar allt. Att gå genom skogen eller vara framför en strömmande flod väcker en känsla av tillhörighet. Ljudet av vattnet, doften av den fuktiga jorden och fåglarnas sånger tycks berätta uråldriga historier, livshistorier som alltid har funnits där, men som bara uppenbaras för dem som verkligen stannar för att lyssna. Det finns en balans, en harmoni i naturen som går bortom förståelsen, men som går att känna klart. Att observera denna harmoni får oss att reflektera över vår egen existens. Kanske finns det något i oss som också följer ett kretslopp, en osynlig resa som vi tar genom hela livet. Precis som naturen har vi upp- och nedgångar, stunder av blomning och minne. Och vem vet, genom att förstå dessa cykler kan vi hitta vår egen harmoni, vår egen rytm. Naturen verkar aldrig oroa sig för framtiden eller ångra det förflutna. Hon lever helt enkelt i nuet och ger sig helt och hållet till nuet. Det finns en djupgående lärdom i detta, eftersom människor med alla sina bekymmer ofta går vilse mellan det som var och det som ännu kommer. Kanske ligger hemligheten just i att observera naturen och lära sig att vara mer närvarande, mer medveten om stunden. När jag betraktar den vidsträckta stjärnhimlen känner jag den lilla dimensionen av mitt eget väsen. Och ändå finns det något tröstande i att veta att jag, även liten, är en del av denna stora helhet. Det är som om varje stjärna på himlen, varje växt på jorden och varje levande varelse är sammankopplade och bildar en stor matta av liv som sträcker sig till oändligheten. Denna sammanlänkning påminner oss om att vi inte är ensamma. Allt i naturen är i ständig kommunikation, antingen genom rötterna på ett träd som ansluter till jorden eller genom vindarna som bär frön långt bort. Vi människor är också anslutna, inte bara till varandra, utan till hela universum. Det finns ett osynligt band som förenar oss med varje del av skapelsen. När jag tittar på havets vågor som slår mot stranden känner jag att det finns något evigt i den rörelsen. Vågorna kommer och går som en oändlig cykel. Och på sätt och vis finns det något evigt i var och en av oss också. Precis som havet har vi våra inre tidvatten, våra ögonblick av expansion och samling. Och detta är en del av vår gudomliga natur. Den sanna kärnan i livet är enkelhet. Trädet som växer mot himlen, fågeln som flyger fritt, blomman som öppnar sig mot solen. Allt detta sker naturligt, utan ansträngning. Och kanske är detta den största lärdomen som naturen kan lära oss. Att leva enkelt, i harmoni med vem vi är, utan behov av kontroll eller motstånd. Sökandet efter förbindelse med det gudomliga är inte någonstans avlägset eller oåtkomligt. Det är i nuet, i vindens beröring, i månens sken som reflekteras i det lugna vattnet. Det gudomliga finns i varje detalj av naturen, i varje ögonblick som utspelar sig framför våra ögon, bara väntar på att bli uppmärksammad. Det finns omätlig skönhet i naturens tystnad. Inte absolut tystnad, utan den som kommer när de naturliga ljuden runt oss smälter samman och skapar en mild melodi. Det är en tystnad som talar direkt till hjärtat, som påminner oss om vår egen essens och vad som verkligen betyder något. Naturen lär oss att respektera tiden. Varje frö vet exakt när det ska gro och varje blomma vet exakt när den ska blomma. Denna respekt för cykler visar oss att det också finns en rätt tid för allt i våra liv och att vi inte behöver skynda på något. Ibland, i vardagens rusning, glömmer vi att vi är en del av denna stora livsväv. Vi tar avstånd från vår egen essens och det som är renast i oss. Men varje gång vi återvänder till naturen välkomnar den oss tillbaka, som om vi aldrig hade lämnat. Denna återkomst är i själva verket en återförening med oss själva. Varje detalj i naturen, hur liten den är, bär på en bit av det gudomliga. Oavsett om det är i den geometriska perfektionen hos en blomma, himlens oändlighet eller enkelheten hos en sten. Allt verkar ha skapats med ett syfte, med en avsikt. Och detta får oss att tro att det också finns ett syfte för var och en av oss. Tanken att det finns något större som vägleder oss ger tröst. Vi kanske inte helt kan se eller förstå, men genom att observera naturen kan vi känna den.
Det finns en ordning, en balans som sträcker sig bortom vad ögonen kan fånga. Och denna ordning inbjuder oss att lita på livets naturliga flöde. När jag är omgiven av naturen känner jag att mina dagliga bekymmer smälter bort. Allt verkar tydligare, enklare. Naturen bär inte tyngden av brådska eller förpliktelser. Det bara är i sin renaste form. Och genom att ansluta oss till det kan vi återupptäcka denna enkelhet inom oss själva. Den gudomliga naturen finns inte bara där ute i träd och floder. Det finns inom var och en av oss, i våra hjärtan, i våra sinnen. Varje handling vi vidtar, varje ord vi säger bär lite av denna essens. Och när vi lever i samklang med denna inre natur finner vi frid och tillfredsställelse. I slutändan ligger den sanna kopplingen med det gudomliga inte i sökandet efter svar, utan i acceptansen av att vi är en del av något mycket större. Naturen är en återspegling av detta något större, en spegel som visar oss vår egen essens. Och genom att ansluta oss till det, ansluter vi oss till det gudomliga inom oss själva. Den gudomliga naturen omger oss och inbjuder oss att uppfatta skönheten och djupet som finns i allt omkring oss. Det är det renaste uttrycket för en kreativ kraft, närvarande i varje detalj av universum, från den minsta atomen till de stora galaxerna. Med varje andetag är vi kallade att betrakta denna gudomliga förbindelse som pulserar inom oss och genom hela kosmos. Skapelsens fullkomlighet. När vi observerar naturen märker vi en inneboende harmoni. Varje element, från årstidernas cykel till ekosystemens funktion, verkar fungera i en perfekt symfoni. Denna perfektion är en direkt återspegling av den gudomliga intelligens som genomsyrar hela skapelsen, där ingenting lämnas åt slumpen. Det heliga bandet med jorden. Jorden är inte bara vårt fysiska hem, utan också en återspegling av vårt inre tillstånd. När vi får kontakt med naturen rör vi något djupt inom oss, en påminnelse från en förfader om att vi är en del av en större helhet. Den gudomliga naturen finns i varje blomma, i varje flod och till och med i vinden som försiktigt blåser. Enkelheten som avslöjar det gudomliga. Ofta är det i enkelheten som funktionalitet visar sig. En solnedgång, fågelsång i gryningen eller den milda brisen smeker vårt ansikte är subtila påminnelser om det gudomligas närvaro. Små stunder av kontemplation kan öppna dörrar till djupa andliga upplevelser. Balansen mellan styrka och skörhet. Naturen lär oss om den känsliga balansen mellan styrka och skörhet. En 100-årig storm kan stå emot våldsamma träd, men ändå beror dess liv på ömtåliga element som ljus, vatten och jord. Detta är också fallet med andligt liv, där vår inre styrka beror på vår förbindelse med det heliga. De naturliga kretsloppens visdom. Naturens kretslopp, såsom födelse, tillväxt, död och återfödelse, visar oss livets djupa visdom. Varje årstid har sitt syfte, och det har även våra liv. Den gudomliga naturen lär oss att allt har sin tid och att varje fas bär på lärande. Universums mysterium. Universum är stort och fullt av mysterier som vi fortfarande inte helt förstår. Detta mysterium är en påminnelse om vår ödmjukhet inför det gudomliga storhet. Den gudomliga naturen inbjuder oss att leva med nyfikenhet och vördnad och acceptera att det finns mycket mer än vi kan se eller förstå. Kopplingen mellan det synliga och det osynliga. Naturen är en spegel av det gudomliga, men allt som är gudomligt kan inte ses. Ofta bär det som är bortom våra ögon den största sanningen. Det osynliga, liksom vinden eller tyngdkraften, avslöjar skapelsens tysta kraft, liksom närvaron av en andlig kraft som formar vår existens. Tacksamhet för naturens gåvor. Varje frukt, varje träd, varje vattenkälla är en gåva från den gudomliga naturen. Genom att odla tacksamhet för dessa gåvor öppnar vi våra hjärtan för det överflöd som universum ständigt erbjuder oss. Tacksamhet förbinder oss djupare med den gudomliga energin som flödar genom jorden. Naturen som andlig lärare. Naturen kan i sin enkelhet och djup vara vår största lärare. Hon lär oss om tålamod, motståndskraft och tillgänglighet. Varje blomma som blommar, varje havsvåg som bryter på stranden är en lära om att livet följer sin gång, oavsett vår rädsla eller tvivel. Tystnaden som förbinder med det gudomliga naturens tystnad är helig. När vi är tysta i skapelsens närvaro hör vi en inre röst som ofta överröstas av vardagens brus. Denna tystnad är den gudomliga naturens språk som inbjuder oss till en djupare gemenskap med vår ande. Livets flöde och överlämnande till det gudomliga. Precis som floder flyter utan motstånd kallar den gudomliga naturen oss att flöda med livet och acceptera dess förändringar och överraskningar.
När vi överlämnar oss till tillvarons flöde tillåter vi gudomlig visdom att vägleda oss med kunskap och syfte. Människans roll i skapelsen. Vi människor är medskapare med den gudomliga naturen. Alla våra handlingar har potential att vårda eller skada skapelsen. Genom att leva medvetet och ansvarsfullt blir vi väktare av den skönhet och harmoni som naturen erbjuder oss. Uppvaknandet av gudomligt medvetande. Kontakt med naturen väcker i oss medvetenheten om att vi är andliga varelser som lever en mänsklig upplevelse. Den gudomliga naturen påminner oss om att vår sanna essens är enhet med helheten och att när vi bryr oss om jorden bryr vi oss om oss själva. När vi går barfota på jorden känner vi en direkt koppling till planeten som försörjer oss. Denna enkelhet påminner oss om vårt ursprung och vikten av att hålla fötterna på jorden, även när våra drömmar når himlen. Ödmjukhet är en gudomlig dygd, och jorden med sin generositet lär oss detta dagligen. Precis som en trädgårdsmästare tar hand om sin trädgård, tar bort ogräset och ger näring till växterna, är vi kallade att ta hand om vår själ. Ta bort negativiteter och vårda vår tro och förbindelse med det gudomliga. Naturen i sin perfektion visar oss värdet av omsorg och omsorg för allt som omger oss. Öknen, till synes karg och tom, innehåller också dolt liv och skönhet. Han lär oss att även i tider av andlig torrhet finns det fortfarande tillväxt och lärande. I tystnaden i öknen lyssnar vi på våra egna själar och leds till tillit till gudomlig försyn som alltid ger det nödvändiga. Bergen med sin storhet och stabilitet symboliserar trons styrka. De förblir orubbliga även inför de häftigaste stormarna och lär oss att behålla vår tillit till något större även när vi står inför till synes oöverstigliga utmaningar. Dalar å andra sidan påminner oss om den mjukhet och frid vi kan finna när vi tillåter oss att vila i den gudomliga närvaron. Det är i stunder av lugn som vi ofta får de största uppenbarelserna och känner djupet av gudomlig kärlek. Skogen med sin mångfald och sammanlänkning påminner oss om vårt eget ömsesidiga beroende. Varje träd, växt och djur spelar en viktig roll i ekosystemet. På samma sätt inser vi på vår andliga resa att vi inte är ensamma utan snarare kopplade till varandra och till den gudomlighet som genomsyrar allt. Dagen är en daglig påminnelse om att det alltid finns en ny chans, en ny början. Oavsett vad vi har upplevt i det förflutna återföds alltid det gudomliga ljuset, redo att vägleda oss på en ny resa. Gryningen symboliserar hopp och andlig förnyelse. Solnedgången i sin tur lär oss om vila. Efter en dag av arbete och rörelse tystnar naturen och förbereder sig för natten. Vila är en väsentlig del av den andliga resan, där vi finner förnyelse och förbereder vår själ för vad som komma skall. När vi tittar på stjärnhimlen påminns vi om vår litenhet inför universums vidhet, men också om vår koppling till det. Varje stjärna är en påminnelse om att vi är en del av något större, av en gudomlig plan som sträcker sig långt bortom vad vi kan förstå. Regn med sin mjukhet eller styrka ger liv och förnyelse till jorden. Det är en symbol för gudomlig nåd som sänker sig över oss, ofta utan att vi inser det, renar, förnyar och ger nytt liv till de torraste delarna av vår själ. Naturen är en kontinuerlig manifestation av den gudomliga närvaron. Varje detalj, varje varelse, varje naturfenomen bär skaparens kännetecken. Genom att öppna oss för denna medvetenhet kan vi leva med mer tacksamhet, vördnad och anslutning till det heliga. När vi tillåter oss själva att vandra i naturen och begrunda dess under, observerar vi inte bara omvärlden, utan förbinder oss också med den gudomliga essensen inom oss. Naturen uppenbarar det gudomliga för oss, eftersom det i slutändan är ett levande uttryck för Guds kärlek. I slutet av dagen, när nattens tystnad tar över, bjuds vi in till djupare reflektion. Denna tystnad är inte tom, utan full av möjligheter. Det är i tysthet som vi ofta hör gudomlighetens röst i våra hjärtan, som vägleder oss, tröstar oss och inspirerar oss.